täckte. Benning med Fortje. Och det gör han bra. Och pucken i mål. Nikola Mayer reducerar till 2-1. Att han ville leda laget igen mot SHL. Fortje in framför Olofsson är där. Och det är mål! Ja, Fortje får med sig pucken. In mot Olofsson. Fortje igen. Ja, det är bra! Och Maxim Fortje! Något som var bra i Björklund i premiären var just boxplay. Ja, det var de också bra förra säsongen. Oj, titta här. Friläge. Wiklund mot 1-0! Mostonen. Bilder. Snabbt skott från Mostonen! Paul tar den där svängen framför mål Weigel. Och så Pauli! Och då är det 3-0! Kostler, friläge för Powell för 4-0 i mål! Styrs på vägen fram, den tog väl på Björkman. Dove Nilsson, Andersson. Dove Nilsson kikar fram och tar avslutet som går i mål! Dove Nilsson fanns spelbar i mitten, pucken kommer dit, räddning från Zetterqvist. Miles Powell, vilken passning! Och det är 2-0! Det var gästernas bästa chans här i matchen så här långt. Där kommer Olofsson. Den där passningen är bra. Det är 3-0. Det är Possler. Och här alldeles nyligen Gustav Possler för 3-0. Och här kan det komma mer. Det är 4-0. Ja, det där droppet är lovande. Kan han få tillbaka pucken också, men passningen är ju svag. 3-2 chans åt andra hållet. Här kommer hemmalaget för ett 5-0-mål. Kan det komma här. Nikolaj Mayer. Och mål. Wiklund går omkull på det där viset. Här är det Rahimi. Jo, balans är ändå 6-0. Titta på det målet från Maxim Fortje. Tove Nilsson, Kilke tar pucken sen. Och så skott i mål. Han gör powerplaymål. Idag också Liam Tove Nilsson. Tittar ifrån Mostonen. Plockas upp av Fortje. Mostonen får läget och då är det 2-0. Kronholm. Ja. Och den går in! Weigelsen här när Björklöven ute efter mer och det är styrning och det är 4-0. Ja, farligt på nytt här. Här kommer passningen och där sitter femman. Ja, han har en kvar av powerplayet. Här kommer Dove Nilsson och då är det 6-0. Vad hittar Björklöven på nu? Kilke. Wiklund. Spelar vidare Dove Nilsson. Kvitterat. Sopa en backhand mot Västeråsburen. Power. Kilke. Bra passning och titta på Dove Nilsson. Och när de får skottläge. Weigel, bra passning och Johansson! Björklöven leder! Kim. Weigel. Pooley. Ja, där är Kilke i mål! Hutchison i närheten av kassen. Gersic slarvar och här ska väl det här definitivt avgöras. Miles Powell. 5-2 för Björklöven. Inom ramen för den andra perioden. Vem ska ta avslut? Det blir Dove Nilsson! Sjätte målet för säsongen. Samtliga i powerplay. Mayer. Ja, bra medtagning av Lindgren! Titta på det målet! Teckning är till Lindgren och så Johansson har avslutat och pucken går i mål! Nästa puck som sitter i mål. Det är reducerat. Och det är Jesper Lindgren. Och här kommer skottet. En puck som fastnar på väg fram. Pucken Frida framför och den är mål. Mayer igen.
dukar upp för det här läget. Det är ett bra läge för Björklöven. Där kommer 1-0. Aggressivt av Björklöven som vinner tillbaka. Och det var skott. Kalmar får inte ner den på djupet och det kan Björklöven utnyttja. Ja, vad snyggt! Vilket... Kommer Nilsson igen. Nikolaj Mayer. Åh, vad fint spelat! Och så slarv. Här kommer Possler. Possler spelar. Bra läge för Björklöven nu. Och det är distinkt Kim Johansson. 5-3. Mayer. Fredrik Weigel. Och bra spel. Och där sitter den. Joel Mustonand. 6-3. Ny Kalmar utvisning. Någonting som sker i mitten på framför Stålberg. Och så kommer skottet till mål istället. Det är Mustonen som gör det. Kommer avslut här. Ja, Theo Charidis missar i dragningen. Måste hem nu när Björklöven kontrar. Miles Powell. Ja, bra till Possler. Ja, det är chansen. Dove Nilsson bryter fram. Dove Nilsson är nära på målskytt. Det blir han inte, men Powell igen. Huston här. Och 1-0! Intressant läge som ger 2-0 från Pooley. Ankomsten från Norge. Helt 5-5 i Umeå. Utrymme för Schilke. För ett 3-0-mål som kommer här. Liam Dover Nilsson. Som finns här. Och då gör han sitt 7:e mål i numerärt överläge. Det är 4-0 Björklöven. Sitt Björklöven. Som går för ett 5-0-mål och det kommer här. Sylvast avslut. Schilke. Andersson i mål. Det är kvitterat till 1-1. Det är en bra träff. Och Björklöven får utdelning här i. Lindgren till Postler. Ja, det är en bra passning och det är mål. Nikolaj Mayer. Det är kvitterat till 2-2. Schilke, Weigel och Pooley, där har ni den här kedjan. Skott kommer från Andersson i mål. Och så blir det ingen riktigt bra träff i nästa läge. Från Isak Garbe. Här då, vilken passning och skott i mål. Och Nicolas Schilke, nummer 7. Det där är bra spelat av just Schilke. Kronholm spelar med Kocke, vilken backa. Vilken passning. Offensiv och skicklig. Här är det fritt framför mål och det är mål igen. Det är mål igen och det är Nikolaj Mayer som är 4-0. Andersson. Dove Nilsson. Liklund framför mål. Gör 1-0 för Björklöven i spel 5-4. Tillsammans med Weigel försöka få ut Ben. Liklund får ut pucken. Där är Mustonen. Gör mål. Joel Mustonen. Norstebö. Kommer han till avslut, försöker hitta passning, det är Schilke. Och det är bra, och det är nära, och pucken i mål! Det är kvitterat till 1-1. Endre hinner över. Fortier i mål! Maxime Fortier gör 2-1. Wiklund passar, Schilke i mål! Nick Schilke, 2-målsskytt, och det är 3-1. Fortier. In i mitten och det är mål! Får in framför mål i mål! Det är 5-2 för Björklöven, Miles Powell. Alltså pucken i det här läget. Fortier söker sig upp till möjlighet framför mål. Ner igen på Mustonen. Åh, vilken passning! Ja, det här är en sylvass powerplay. Det har vuxit ut till att bli det. Powell och så över! Där han berättade om att han var inte... man får acceptera att Victor Stråle, tränaren då, har planerna som han har. Kronan i mål! Björklund är bra på att skapa, för de har ju otroligt mycket tid i offensiv zon. Men passningen är bra, kolla här då. Miles Powell kan spela, skjuter själv och det är 1-0 Björklöven. Poängliga ledaren. Dribblar in i Hammarlund där.
Kron har dem över till Poli. Här då Linus Kronholm kan ladda det där tunga skottet och det är Linus Kronholm som avgör. Sätter målet i förlängningen. Poli, den passningen är fin mot Maier. Och så kommer Paul med fart in. Två mot ett har med sig Maier. Passningen tillbaka här utsökt. Han gjorde sitt nionde mål för säsongen, 22 poäng i med 1-1 målet tidigare. Kilke. Kilke hittar vägen. Oj. Runt och han hittar nät och det är Björn. Powell, Kilke. Kilke bakom målet. Skott i mål. Och då kommer en ny snabbt in. Jakob Andersson, Karlskoga fulltaligt. Undan med klubban. Där kommer skottet för styrning. Helgen Smed, har han pucken? Nej, det har han inte. För den där. Ja, en del bekymmer och stillastående Björklöven i försvarslägen. Nu får man pucken. Här kan man komma med två mot en. Fortier får in den där pucken. Det är bra spelat och det är mål. Lindgren finns för bortre. Ja, det blir köksvägen. Ja, den går in den där också. Kim Johansson. Så vanligt stark på pucken. Kan han öppna för Björklöven. Kontring här. Och vi har 1-0 till Björklöven. Missar Barklund pucken. Kan öppna för 2 mot 1 för Björklöven. Då istället Kilke når över. Där har vi 2-0. Passningen av Kronholm och där är det 3-0! Spel 6 mot 4. Så är det tur som när hamnar i AIK-spelares ägo istället så kan... Kylke bra arbete av Rahimi som hjälper till att återerövra. Här kommer Mustonen och då är det reducerat! Maier prövar där från Linkel. Rödin avväpnas utav Paul. Kommer också till skott i 1-0! Kim Johansson. Titta här, Maier passar och det är 2-0! Scott Pooley! Ett bra förtroende. Andersson. Kilke. I mål! 18-0-0. Poli och Norsterbö. Poli. Och i mål! Här finns det ytor och här är väl reduceringen. Dover Nilsson. Titta på glädjen. Wiklund sån här förbi. Eriksson. Och här är det öppet för Mustonen. Då är det två mål som skiljer. Björklöven. Dover Nilsson. Manning. Dover Nilsson. Och så styrning i mål! Ja, det är riktigt snyggt och det är Pooley. Bra lag den senaste tiden. Fredrik Andersson. Och i mål! Fredrik Andersson! Kilke! Testar igen vid den första stolpen. Snart bara 3 minuter kvar i ordinarie tid. Här kommer Kilke, här kommer passningen och här är det öppet mål! Manning. Johansson dukar upp. Och kunde ta Stålberg. Nytt avslut och där kommer den som räddar. Här kommer Björklöven med fart. Manning med droppet. Och så avslutet i mål. Ny lyftning fram och farligt för Wiklund. Med bra fart och spelar mot Högren. Andra målet i matchen. Mot Theo Charidis. Powell. Här Fortier. Fortier bryter in. Här avgörs det. Här avgörs det. Vad ska han göra av pucken? Han hittar ner med den med två fria Björklöven-spelare. Vad gör Tingsryd nu? Tappar bort Björklöven-spelarna rätt rejält. Och så kommer det skott i mål. Vilket spel om Nösterbö gör det. Alexander Wiklund. 45 sekunder kvar när Björklöven trycker på för reduceringen. Det kommer en styrning i mål. Det hela klubban ner i isen. Nästa skott och retur Johansson. Nu Björklövens tur och får lite offensivt tryck. Och det är turen i mål! Nörstebö. Och där är läget! Det är turen! Ja, där är det mål! Powell! Här kommer skott för styrning! Maier är tvåmålsskytt. Och vilken passning!
Vad gör han? Henrikens spel kliver ut och ska spela pucken och skjuter den på Björklund och spelar till 1-1. Slarvet hittar Östersund. Kolla vilket läge det kan bli för Björklund. Det är 2-1 situation. Wiklund finns ju med. Wiklund gör mål. Vi jobbar tillbaka den istället. Lägga ner. Björklund får undan pucken och Fortier kan gå till attack. Fortier. Han är snabb. Kolla på Fortier. Poli hinner inte dit och så kan Björklund kontra igen. 3-1 situation faktiskt. Poli har med sig Meyer. Poli skjuter själv och då är det 3-1 för Björklund på Krogdal. Som offrade sig. Han offrade allt möjligt där och den träffade ju alltså skridskon. Här kommer Björklund på nytt. Här kommer läget och där kommer väl målet också. Powell. Miles Powell. Ja, Ljunggren vet inte vart pucken är. Där dyker den upp för Lerby. Och här är Meyer. Meyer provar igen. Han håller in i skottet. Nu kommer det istället. Nu gör det mål. Miles. Östersund plockar målvakten. Och det öppnar ju upp ett läge här. För avgörande ordentligt. Kommer väl där, ja. Det kommer för Björklöven. Jag tänker på lite annat. För det har varit en tung period alltså för Björklöven. Som kommer här igen nu. I jakt på ytterligare mål. Weigel. Ja, och Malte Sjögren får ju mål också. Han släpper till Weigel och så hamnar domaren i vägen. Lite jobbigt här för Weigel som du tappar några. Lite värdefull tid. Lerby. Härifrån kan det komma skott i mål! Det var passning rakt i gapet på Lövenaktör. Och Fortier! Fortier! Han gör bara snygga mål! Andersson skjuter mål! Lerby. Håll på pucken till slut. Lerby skickar in till styrning och 3-2 Björklöven. Blandas i det anfallet. Pooley. Ja, det är en bra pass Pooley. Schilke mål! Sen jobbar han vad han kan för att hejda AIK-spelarna. Fysiskt spel. Och Björklöven kom loss på det här sättet. Och det är en viktig klubb. Även pucken är mål! Ska vi se då vad Björklöven har att ge här i slutet av den andra perioden. Ledning 1-0 och 5-4. Fina möjligheter för Björklöven. Mål! Kommer Wiklund i mål! Det är 1-0 för Löven. Powell. Lerby. Schilke. Och titta där i mål! Pooley! Båda de här lagen trivs på borta is. Mer än hemma sett till poängutdelningen. Har vi Rahimi i mål! Det är en sån kväll för Björklöven. Dove Nilsson in centralt för skott. Och här kommer nya lägen. Där kommer målet! Press på Björklöven som ännu inte lyckas bra i det här med det här överläget. Och där är Pooley i mål! Manning mot Muston är i mål! Slovakien. Slarvigt, slarvigt och den sitter till slut för Björklöven. Nersterbö tar upp pucken. Miles Powell. Ja, det är bra spelat och så är det 2-2. Har en avstängning också tidigare under säsongen här. Där kommer skottet, styrning vår. Det är 3-3. Ja, det är väl bra ut, titta. Ja, det blir jätteläge direkt. Och vad bra spelat av Björklöven som är så nära. Bort i stolpen i mål igen. Fredrik Weigel. Och tvärtom för Björklöven. Två snabba mål framåt i det här överläget. Här kommer Wiklund, en av målskyttarna. Och så går den där pucken i mål. Kalmar med bra fart. Bra med den där pucken. Läge med 2-1 för Björklöven. Bra läge. Och där sitter. Och Björklöven tar extra poängen. Här kommer Björklöven i intressant position. Lyfter bara ner mot Rudén. Inspel där. Poste fanns på främre stolpen. Och returen 1-0. Gustav. Rahimi. Åkerström är fysiskt. Den störtsar rätt för Björklöven och returen i mål. Här är bra. Kan vi ytor. Mustonen droppar för Wiklund. Ja, pucken i mål. Han tappar in den där Rudén. Rinner iväg.
Nu är Rudén ur buren. Kan Björklöven utnyttja det? Ja, det kan man göra! In. Och farligt. Ja, nytt mål också. Björklöven i en tom bur när... Tycker jag den senaste matchen han gjorde en gedigen insats där. Han fick högre upp i hierarkin. Lös puck för Possler i studsrum. Kevin Karlsson, öppet mål för Malte Sjögren. Karlsson får känna på Victor Nilsson där som käkar lite taggtråd innan den här matchen. Poli in framför målet. Där står Miles Powell för 2-2. Powell finns ute till vänster. Skott och retur. Öppet mål och det är 3-5 i matchen. Nick Kjellke. Jag sätter den pressen först där. Postler är först på den här pucken och med sig Wiklund inne i mitten. Och där kommer också reduceringen. Lillegren får gratis chans men då hinner pucken ifrån. Och Kjellke då. Kjellke sliter sig loss. Kjellke är fri. Kjellke för ett av Björklöven. Bra av Andersson som är med och vinner tillbaka. Sjögren. Starkt där. Kommer in. Till avslut. Och pucken i mål. Pucken i mål. Några matcher. Här då Nilsson. I ett försök till en snabb replik för Björklöven. Framför mål Mostonen. Olofsson är i mål. Går inte ta på den istället. Nörsterbö som passar till Sjögren. Bra chans. De är jobbiga att ha att göra med. Fredrik Andersson mål! Wiklund i mål! Alexander Wiklund kvitterar för Björklöven med 1.25 kvar på perioden. Wiklund, Powell. Powell mot Wiklund och pucken i mål! Björklöven avgör efter bara några sekunder in på förlängningen. Pucken tillbaka till Lerby och Lerby... Nu spelar Björklöven bra. Avslutet kommer nu. Returen då. Ja, nu är det mål. Nu är det mål, Olofsson. Nörsterberg söker styrning. Kedjan med Weigel, Poli, Meyer inne för Björklöven. Det är ju anfallszon och trivs bäst och här kommer ledningsmålet. Lövens nummer 29. Och skott på ingång. Här blir det passning. Jossola får läget. Och vilket avslut. Matcher står och väger. Det är tur från Hanneborg, det här kan bli kostsamt. Det är oerhört tilltrasslat och pucken är i mål. Skott och styrning från Omanis och returen. Nikolaj Meyer 1-0. Weigel får en chans där också. Klara ser det. Pucken studsar lite framför honom. Ben tar bort den. Det kan bli ett öppet mål här och där 2-0. Andersson fastnar, det kan bli läge för Meyer, men Poli tar... Ah, han sätter in det, Poli! Ny spelvändning genom Possler, han har med sig Meyer. Meyer här, spelar tillbaka till Possler, 4-0. Prata om det innan matchen. Tycker de har varit lite kantiga de senaste 5-6 matcherna. Och Possler sätter 5-1. Två sargnuggar, i alla fall Weigel. Och så kommer pucken loss till slut. Och så går undan framåt. Possler finns vid bortre. Skott kommer i mål. Poli. Bra fart nu när Meyer kommer fram. Meyer skjuter i mål. Dansken hittar rätt. Vann den där pucken i mittzon. Men snabbt tillbaka till Björklöven. Så kommer med skott Poli via sargen. Utmanar mot Aronsson. Kommer runt också. Bra spelat. Och den pucken går i mål. Mycket bra det här till slut. Ja, den passningen är fin, den är briljant och det är mål. Åh, vad snyggt mål. Vilket... Scott Poole, nej förlåt, Olofsson, Fortier och Sjögren fastnar mellan klubbor där på hemmaspelare som blir ett läge. Då är det mål. Lerby, Olofsson, Weigel, kikar efter Olofsson igen. Diagonalspelet till Poole och då är det ett. Det där är en fin passning, här kan det bli någonting för Weigel som inte riktigt kommer loss men håller ju pucken. Poli på väg fram, passar mål! Björklöven, Poli. Tove Nilsson som var med där i hörnet. Här kommer det sig Björklöven fint fram till det här läget och vilket mål! Till 3-1. Framför mål och styrning i mål! Och
Sjögren in här då. Skottet i mål. Det är Zacke Hämäläinen som gör sitt första mål i Björklöven-tröjan. Ja, Björklöven med tre spelare. Lerby ute till höger. Där sitter målet. Det är Manning som stänker upp den här i taket. Oliver Boom, nu skjuter han mot eget mål också. Och där är 3-2 Björklöven. Fredrik Andersson målskytt. Defensiva smarthet att ha med dem. Ett skottläge här då för Kronholm som sprätter upp den där. Det defensiva backars skott är fri i den här matchen. Först Boom. Då sticker Halonen. Det är spel 6 mot 5. Men det kommer också samtidigt som Björklöven går framåt. Och där sitter 5-3. Kommer han igen. Killinen sätter sitt andra i tombur. Det är skadad Björklövens spelare. Killinen, han kommer på benen igen och ser ut att kunna spela vidare. Och så är det öppet mål och returtagning. Det var ju det han pratade om, Weigel. Manning. Possle finns centralt. Här är Possle nu. Aj, aj, aj! Weigel. Possler. Weigel, bra spel. Pooley igen. Han är tvåmålsskytt. Scott Pooley utökar för Björklöven. Björklöven fortsätter anfallet. Killinen. Förstyrning. Och här kommer nytt skott i mål. Possler. Och bra lirat. Och då är det 4-0. Fortier. Kommer de igen, Björklöven på bred front. Nya möjligheter, det är dags igen. Det är 5-0. Pooley som håller kvar den. Björklöven som genom Wiklund hittar det spelet i mål. Björklöven tar ledningen. Olof Marklund. Och titta här på Eltonius returen. Ska väl i mål Possler. Han trycker in 2-0 för Björklöven. Det är ingen ordning riktigt på backhandpassningen där från Bunsis. Bra passning är Miles Powell. Powell, bra passning i mål! Björk finns några sekunder och vinka på. William Jusol och platsväxling. Lindgren kanske får skjuta. Det blir därifrån istället. Och till Lerby. Fredrik Weigel. Och den tappas ut. Och hattrick Gustav Possler. De får ju fortsatt samarbete. Det är vi Eklund som kommer upp i skottlinjen. Kronholm hittar liksom ingen lucka för att få igenom skottet. Den där luckan däremot för passning och retur dessutom Sjögren. Så. Pooley. Inför mål finns Kilke som får pucken där också. Och han hittar nät. Stjärnorna i det här gänget. Toppen också i poängligan. Det är vunnen tekning från Björklöven med jätteläge. Den ramlar in den där pucken och Björklöven tar ledning med 1-0. Står man åt pucken igen. Pooley nere bakom målet. Ny klubba som slås undan. Och då sitter den där pucken. Nu då, skjut då. Hammarlund skjuter. Björklöven får undan pucken. Kan ställa om. Ja, vilken passning fram. Här är det läge för Fortier som skjuter och den går i mål den där pucken. Andra sammanhangen ute vid isytan i den här matchen. Vi ser om det kommer tillbaka. Fortier skapar det här läget för Nick Kjellke och han reducerar till 1-3. Det är ny chans för Jussola. Kim Johansson kan inte trä in den där. Han försöker gå köksvägen in där och var det pucken. Den är i mål! Det är reducerat. Det är 2-3. Nu är också Kryger som sitter utvisad som är Djurgårdens bästa tekare. Skott direkt här från David Nilsson. Det är kvitterat. Det är 3-3. Första stolpen. David Nilsson här är väl kanske främst skytt. Men passningen går över till Nick Kjellke och där sitter 1-0 i Björklöven. Nick Kjellke. Lindgrens passning, den studsar i mittzonen. Kommer inte bli en icing, lopporna får jobba vidare när Liam Dover Nilsson vinner pucken. Skottläge härifrån. Och där sitter 2-1 Björklöven. Någon som vinner den första pucken. Kjellke går framåt. Kjellke. Kjellke med öppen is. Nick Kjellke gör 3-1 Björklöven. Fredrik Andersson ska gå fram. 2-1 läge här för Björklöven. Det är Malte Sjögren som avlasar. Det är reducerat på Hovet. Det är 2-1 i matchen. Kolla här då, Malte Sjögren. Wiklund spelar till Rahimi och returen till Wiklund. Det är 2-2 i matchen efter 26 sekunder av andra perioden. Skjuter utanför med ett jätteläge där för Björklöven. Det är en minut drygt kvar. Lindgren, det måste komma någonting. Liam Dovenin skjuter inte där heller. In där och för Pooley.